111-åriga John Alfred Tenniswood från England är nu officiellt den äldsta mannen i världen enligt Guinness World Records. Han tycks vara förvånad över att ha nått en sån hög ålder och säger till GVR att det är ren tur. Han bor på ett äldreboende men tar sig upp ur sängen utan problem, håller koll på de senaste nyheterna och tar hand om sin egen ekonomi. John säger att nyckeln till att hålla sig så frisk som han är att göra allting med måtta. Han röker inte, dricker ganska sällan och följer inte någon särskild diet. Eller ja, förutom fish and chips som han äter varje fredag. Ni kan läsa hela artikeln på Expressen.se.